välkommen hit för att fira nätandakt i Dalstorps kyrka den här veckan som är den sista på året och den första på det nya året. Det är mycket helger och ledigheter och så, man kanske knappt vet vilken veckodag det är. Nu är det dessutom två söndagar i den här veckan. Nyårsdagen, och vi kommer mest att läsa från den. Och så är det söndagen efter nyårsdagen. Och de har vackra teman de här dagarna. I Jesu namn och Guds hus. Nyårshelgen är ju en laddad helg. Även om kyrkan har sitt eget nyår på första advent. Man ser tillbaka på det som har varit. Och det kan kännas bra eller mindre bra om man tänker på framtiden. Och det kan också kännas bra eller mindre bra. 2020 har ju på många sätt varit ett tufft år, och framtiden den kanske också känns oroväckande på många sätt. Samtidigt så får man också se tillbaka med glädje och tacksamhet på goda saker som har hänt. I kyrkan så tänker jag ofta på att vi har koll på väderstrecken, och vi är alltid riktade mot öster. Stämmer även med den här kyrkan. Det är ju framtidens väderstreck, öster. Man vänder sig mot den. Nu har vi inte sett solen gå upp på många en god dag. Men när solen går upp så stiger den ju i öster. Det är från öster som den nya dagen kommer. Vi får höra i Bibeln att Jesus är densamme igår och idag och även i framtiden. Och han fortsätter att vara med oss. Vi får höra i många goda psalmer och bibelord om Guds trofasthet idag. Även vår tro får vara riktad mot framtiden. Vi får lita på att Gud kommer oss till mötes och Gud kommer att vara med oss även i det nya. Den gammaltestamentliga texten för nyårsdagen är hämtad från fjärde Moseboken, kapitel 6, vers 22-27. Herren talade till Mose: säg till Aaron och hans söner, med dessa ord skall ni välsigna Israels folk. Herren välsigna dig och beskydda dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred. Det skall uttala mitt namn över israeliterna, och jag skall välsigna dem. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Nyårsdagens evangelietext är från Lukas evangeliets andra kapitel, vers 21. När 8 dagar hade gått och man skulle omskära pojken fick han namnet Jesus, det som ängeln hade gett honom innan hans mor blev havande. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Välsignelsen är våran gammaltestamentliga läsning idag. Mose och Aaron och hans söner, framförallt de första prästerna där, de får i uppdrag att de ska välsigna folket med de här orden. Och det är fortfarande de orden vi använder tusentals år senare när vi samlas till gudstjänst. Och vi får ta emot löftet om Guds trofasthet och Guds välvilja mot oss. Det som vi kanske missar lite om man inte vet om det, är det som kommer på slutet, att de ska lägga Guds namn på folket och då ska Gud välsigna dem. Så står det ju: Herren välsigne oss och bevara oss. Och Herren, det är ju det som finns gömt där bakom, är ju egentligen det heligaste namnet på Gud, det som man inte skulle uttala. Och då sa man Herren istället. Men man skulle liksom säga Guds allra heligaste namn över folket för att de skulle få veta att ni är de som tillhör Herren. Det ska ni lita på i allt vad som än händer er. Och man tänkte också, i Bibeln tänker man att namnet och den som bär det hänger väldigt nära samman. Så att när man säger att Guds namn är med dem och på dem, så är Gud själv mitt ibland dem. De får påminna sig om att det är en verklighet som de lever med hela tiden. Gud är en Gud som välsignar, och det är gott att börja året med en välsignelse. Avsluta det gamla året med en välsignelse och börja det nya med välsignelse. Gud är Gud som har vårt bästa för ögonen. Gud är en Gud som välsignar oss. Det där med namnet är ju viktigt i våra textläsningar idag. Och jag har redan sagt att man uttalade inte Guds heligaste namn, utan man sa Herren istället. Eller så sa man helt enkelt Hashem på hebreiska. Och det blir namnet. Så man pratar om Gud, så säger man namnet istället för namnet. Helt enkelt. För att, som ett sätt att vörda och hålla Guds namn heligt. Jesus får sitt namn, det namnet som ängeln hade sagt att han skulle få. Och hans namn betyder förstås någonting. Det betyder Gud frälser, Gud räddar. Eller han räddar, men det syftar ju på Gud. Det är ett väldigt bra namn på någon som är världens frälsare. Det kallas att det här namnet som Jesus bär ska vara namnet över alla namn. Och det är också namnet som faktiskt sätts på dig och mig och alla som blir döpta i Jesu namn, och i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och jag brukar säga vid dop att man säger de här namnen, Faderns och Sonens och den helige Andes namn, tillsammans med det lilla barnets namn, för att nu hör de alltid ihop hädanefter. Vi får leva våra liv som de som tillhör Herren, precis som det var med de här som blir välsignade i fjärde Moseboken. Det är också bra att ha ett namn som är väldigt stort, som man kan leva för. Annars så lever man för sitt eget namn, sin egen ära. Och det är inte gott för någon människa att göra det. Man måste leva för något som är större än en själv. Den som har någon som man lever tillsammans med och får älska genom livet kan veta att det är väldigt skönt att få leva livet och tjäna någon annan, ta hand om varandra. Och den som har fått små barn kanske kan känna igen också det, att nu är det inte jag som är huvudpersonen i den här familjen heller längre, utan nu hamnar de här väldigt mycket i fokus. Jag får ta hand om någon annan. Jag får sätta något annat före mig själv. Och det där kan vara lite kämpigt för oss, men det är också något väldigt gott för oss. För vi mår bra av att
av att få leva för något, för att tjäna någon. Det är så Jesus själv visar att vi ska leva, för han gör ju så, han kommer som en tjänare för oss. Men störst av alla namn, det är Jesu namn, och det får vi leva för. Hur snabbt går du?
Låt oss be. Herre, vi står vid slutet på det gamla året och vi ser tillbaka på det. Vi tackar dig för det som har varit gott. Och vi ser också tillbaka på det som har varit svårt. Vi ber för alla som har gjort stora förluster under det här speciella året 2020 med pandemin över världen. Vi ber för alla som har drabbats av familjemedlemmar som har gått bort i covid eller som har lidit på andra sätt. Vi ser fram emot det nya året, Herre, och vi ber att du kommer med din heliga ande till våra hjärtan, att du ger oss hopp, att vi får se fram emot framtiden med glädje och tillförsikt och att vi ska få erfara att du är med oss på vår väg in i framtiden. Vi ber att du fortsätter att vara med alla som kämpar. Vi ber för de som är sjuka nu, de som arbetar i vården eller äldreomsorgen eller på annat sätt hjälper människor i denna pandemi. Vi ber om hopp och kraft att hålla ut för alla människor. Och vi ber om en bättre vardag och att vi ska få förnyad gemenskap med varandra. Att vi ska få komma nära varandra igen. Herre, vi ber att ditt namn ska få vara stort i våra liv. Att vi vänder oss till dig med våra bördor och med våra glädjeämnen. Vi ber att ditt rike ska få växa fram över världen och att din vilja ska ske. Överallt där människor lever tillsammans. Vi ber för alla som arbetar för att rädda vårt klimat, vår natur. Vi ber för jordens framtid. Och vi ber om hopp och ljus. Herre, du är med oss var och en. Jag ber särskilt för var och en som ser den här filmen. Att du är med var och en i hans eller hennes liv. Du vet vad vi var och en kämpar med och vi gläds åt. Kom med din närvaro och ditt ljus. I Jesu Kristi namn. Amen. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn.